Hej, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Nu ska vi testa en öl, en Rådernas lagom lager. Det är Gräll som har skickat den här. Tack så in i helvete, Gräll. Det är väldigt snällt. En lagom lager helt enkelt. Jag ska läsa på det. En liten text såra och jag har ingen ficklampa. Jag kan ta upp den. Det är en liten text. Jag behöver min lampa. Det är så ung. Yep. Denna lager har en lagom fyllig kropp av pilsnermalt, ljus karamellmalt och münchermalt. För att ge ölen en lagom mjuk personlighet har den, är den även bryggd med på lite engelska majsflingor. Jag skulle kunna haka upp mig på ordvalet där, men skitsamma. De milda tyska humlesorterna Herzbrucker och Tettnanger bidrar med lagom mycket beska och blir till en subtil blommighet. En klassisk tysk lagergäst har under jästprocessen bidragit med lätt fruktiga toner av en lagom karaktär. En lagom lager helt enkelt. Resten skippar jag för det har vi inte stått på alla de här. Spännande. Tettnager är klassisk humle och tysk jästkultur. Då kan vi gissa oss en krisp, trevlig lager i tysk pilsnerstil då, hoppas jag. Jag skickar den vidare. Och så tar vi en liten slurk själva här. Syns den där? Det gör den typ om vi vrir lite, sådär. Bubblorna stiger bra, vackert. Ja. Mediokert skum jag hällde ganska försiktigt. Jaså. Ja, den luktar ju lager. Ja, det gör den. Och den luktar inte den här friska, trevliga lager. Den luktar ganska tråkig lager. Så jag förstår ansiktsuttrycket på min kompanjon här. Ja, jag vet, mor. Jag kan klappa dig lite sådär. Den skulle nog min farsa gilla. Ja. För att den här smakar ör. Ja. Ja. Tror jag. Ja, nej, men den, om den här når några höjder, då blir jag väldigt förvånad. Hej. Inte det värsta jag har druckit. Nej, det är inte det för mig heller, men... Undrar om majsflingorna som inte lirar, de blir jättekonstigt sötma. Det är inte maltsötma, utan det blir konstigt... Men jag tycker om den sötma mer än en vanlig lagersötma. Det kan det absolut vara. Om du har en riktigt stark rackare, om du tänker den maltsötma som blir i den, då är den här kanske något fräschare, men det blir inte... Det för mig lirar inte det här riktigt. För mig gör det, men jag älskar majs. Mm. Det är partisk. Eller lirar gör det. Här är ju inte, vi snackar ju inga toppbetyg här, men den är, jag tycker den är drickbar. Ja, det är gränsfall för mig. Jag tycker inte den här var något vidare rolig alls, om jag ska vara ärlig. Vad säger folket på Antapp då? De säger 3,18. Operate befanns den inte tillräckligt många för. Maltig smak med inslag av ljust bröd, ananas, majs och örter. Det finns ju ingen ananas för det första. Nej. Nej. Maltig smak, absolut. Inslag av ljust bröd. Varför skriver man det? Det är malten. Majs och örter. Ja, då kanske det är majsen vi känner då. Ja, nej, men för mig lirar inte den här alls. Och några 3,18 kommer jag inte upp i på långa vägar. Nej, den är... Den är nästan oangenäm. En och en halv, en två, en tre, en två säger jag. Vad säger du? Ja, du tyckte den var uppenbarligen var bättre än mig. 2,5, 2,75. Ja, ja, men ja, du får tycka det. Jag tycker inte om den här. Ska jag vara så sur att jag sätter den på en två? Jag tror det. Ja, men suris. Ja, nej, men jag är det. Den här, nej, den här var inte alls... Nej, en, två säger jag. Någon annan tycker lite bättre här, men... ja, nej, men den är inte rolig. Ni kan köpa någon annan härifrån. Hej. Thank you.